ataca a Jesús tras los adúlteros, por coset. Jag vill att vi ska sjunga den här sången tillsammans. Jag tycker om det jättemycket. Så om vi kan ställa oss upp allihopa. Liksom, vi kan kanske flytta er lite åt sidan liksom täcker det här. Die Befriedung für uns, die
nästa folk som går över den himmelska. Den går över till himlen. Det är hopp. Okej? Okay? Så att vi får, så att vi förstår vilket hopp han har kallat oss till. Okej, okay, när våra andliga ögon öppnas så får vi förståelse för vilket hopp Gud har kallat oss till. Aha. Och hur rikt på härlighet hans arv bland de heliga är. Wow. Mose fick sina ögon öppna på det här sättet. Kaxia betyder att hon inte kunde blå i tonen. Han såg hans arv. Mose är tillräckligt. Betyder att hon är. Det är gav amaringar man bett till alla här Samson. Jesus Kristus han fattar som de har gett vad med galetan människa i sätt att fylla mig. Jag lade bara tjua en års sivaru. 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 Men du har det. Lägg bäcker du sansen där. Jag lade bara tjua en års sivaru. Men du har det. Vilket härlighetsarv vi har. Om vi förstod det så skulle vi inte vara så high på iPhone. Och vi förstod hur stor ett arv är. Vi fattar inte de här sakerna. Vi begriper inte riktigt. Så jordiska saker är stora saker för oss. Men om vi förstod vilket arv vi har. Wow! Ja, och hur oerhört stor hans makt är i oss som tror. Vet ni? När ni är troende på Gud så är gudomlig kraft, gudomlig makt tillgänglig för er. Hur oerhört stor hans makt är i oss som tror. Okej? Okay? Det finns en annan bibelvers i samma bok där det står i Jehajlut har lagt in ett myndor. Guds kraft lämnamen kaulundet i Heilut Halla Knut Mundol. Det finns en bibelvers med det med mig då. I vår bibel här står det. Det kommer till mig. Det har med kraften. Just det. En gribben nante en där misära och heile med den. Kan minnas det. Det finns sånt på lätt assel. Gribbelnya anda bisa rohai lembaga. Kami nasru dan kami dalam ini kejut abu itu mada yang bicara. Defins and craft so ni baik sama ini. Okay? So, luna awal har det dia. Oh, det nästan alla. Okay? Lyfter du handen? Har du det? Nej, du har inte lyft. Okay. Efesion har lyftat sig alldeles. Så stäger. Så stark, tack. Det finns så stark. Andra bollen. Han som kan göra långt mycket mer än allt vi ber om eller tänker oss genom den kraft som verkar i oss. Genom den kraft som verkar i oss. Det finns en kraft som verkar i er. Okej? Okay? Och på samma sätt så pratar den om en